Hej, vi ska kolla lite grann på hur vi jobbar i Geogebra med att hantera den här pendellabben. Och vi har ju mätvärden och de ska vi mata in i kalkylbladet på Geogebra. Och då tar vi visa kalkylblad eller Ctrl Shift S för spreadsheet. Jag har passat på att redan fylla i lite mätvärden här. För att ändra bredd på kolumnerna så kan man dra i de här eller dubbelklicka på själva gränsen där. Jag har också gjort en liten inställning. Jag har ändrat antal decimaler från det vanliga 2 decimaler till 3 decimaler för att man ska kunna se millimetrar på längdmätningarna. Ja, med de här inlagda och kom ihåg att det ska vara decimalpunkt så markerar jag alla värden men inte rubrikerna. Sen högerklickar och väljer skapa lista med punkter. Då får jag en massa punkter och det första jag gör är att högerklicka på ordet punkt här borta i algebrafönstret. Och välja visa etikett. Då slipper jag alla bokstäverna på själva punkterna. Sen så ställer jag in så att jag ser alla punkterna bekvämt i fönstret. Jag klickar och drar för att ställa in origo ganska långt ner till vänster. Jag tar tag i axlarna, håller nere shift-tangenten, den som gör stora bokstäver, shift och klick och drag för att ändra skalan på ena axeln först. Shift, klick, drag för att ändra skalan på andra axeln sen. Som ni ser så är det här inte riktigt en rät linje utan den kanske ser ut som en rät linje här uppe. Men sen blir den brantare och brantare och rimligen så borde det ju vara så att en pendel som har längden 0 centimeter har också tiden 0 sekunder. Så man kan tänka att den borde ju gå genom origo. Vad är det för konstig funktion? Ja, den teoretiska funktionen säger ju något om roten ur längden. Och medan vi ändå håller på här, jag har ju X och Y som etiketter på mina axlar. Det vill jag ju inte ha. Det är ju det jag använder när jag inte vet vad jag pratar om. Så nu så kommer jag att högerklicka. Först ser jag till att ingenting är, jag klickar någonstans var som helst för att se till att ingenting är markerat. Så högerklicka på området och välj ritområde punkt, punkt, punkt så får man egenskaperna för ritområdet. Där går jag in på X-axeln och säger att namnet på min X-axel det ska vara längd mellanslag parentes M. Och på Y-axeln så vill jag ha svängningstid, parentes S. Då har jag fått rätt etiketter på axlarna i alla fall. Då blir det lite lättare att hålla reda på vad det här handlar om. Det här var ju som sagt tydligt ingen rät linje, utan det här är ju precis som den teoretiska funktionen antyder, någonting som har med roten ur längden att göra. Och en roten ur är ju samma sak som upphöjt till en halv. Och alla funktioner där vi har en variabel upphöjt till något kallas potensfunktioner. Så i inmatningsfältet så vill jag nu anpassa en potensfunktion till de här datorna. Och att anpassa funktioner, det heter ju regression. Så jag skriver regre och så får jag den här listan.
med alla möjliga regressionskommandon. Och i den listan så hittar ni regression potens, som alltså handlar om potensfunktioner. Jag väljer det. Och listan med punkter heter ju som vanligt L1 med litet L, och det här är ju redan markerat, så jag börjar bara skriva direkt, så försvinner markeringen när jag skriver L1. Och den ser ut så, och jag trycker Enter. Jag kan nu dra den här funktionen in i ritområdet. Jag kan sedan markera den. Jag kan välja att den ska vara större. Jag kan se till att den får en vit bakgrundsfärg. Det där ser ju ganska bra ut. Det finns... Det här upphöjt till 0,462. Det är ju ganska nära. Upphöjt till 0,5. Som motsvarar kvadratroten. Så den här har ju inte bara anpassat den här konstanten här framför, utan också den här exponenten. Det vill jag egentligen inte. Jag vill att det ska vara exakt x upphöjt till 0,5. Hur kan jag göra det då? Ja, ett sätt, det är att tala om för GeoGebra vad jag vill ha för funktion. Och då ska vi se hur man gör det. Så nu tar jag faktiskt och döljer den här funktionen. Och jag döljer också den här texten där, som var den här formen. Så gör vi om där. Regression. Och nu tar vi den här första. Lista med punkter är fortfarande L1. Sen vill jag ha en lista med funktioner. Lista ska skrivas inom klamrar. Så jag skriver en klammer. Det är alltså alt G är tangenten och sjuan. Den högra alt tangenten och sjuan. Och funktionen som jag vill använda mig av, det är roten ur x. Och roten ur, då kan jag skriva sqrt. Och så enter. Och bara ett x. Och så hoppar jag dit bort efter parentesen som hör till funktionen, men innan parentesen som hör till regressionskommandot, och så tar jag alt gr 0 för att få högerklammern. Och så trycker jag enter. Och om jag drar ut den funktionen så ser ni att nu fick jag ett lite annorlunda värde på konstanten framför. Men jag fick exakt funktionen roten ur x. Det är så vi vill ha det. Mina datas verkar stämma ganska hyfsat till den här funktionen. Och den här konstanten, 1,964, med 3 decimeter 4 gällande siffror. Det är den konstanten som är hela resultatet, kan man säga, från den här GeoGebra-övningen. Och det är det värdet på konstanten som ni sedan ska räkna vidare med, som motsvarar 2 pi dividerat med roten ur g. Innan vi avslutar så är det så att vi vill gärna ha en kopia av det här diagrammet i vår labbrapport. Då vill vi kanske också ha en liten text till det. Så jag tar och skriver en liten text. Jag klickar var som helst och så skriver jag pendelns svängningstid. Kanske en ny rad som funktion av längden. Okej. Okay.
Och den där texten, den kan jag lämpligen också då göra lite lagom stor. Jag måste välja filen där för att markera den först. Sen välja stor. Sen välja vit. Och sen se till så att den hamnar på ett ställe där den inte blockerar någonting. Så jag vill inte blockera några mätdata. Så jag kanske möblerar om lite grann så här. Och nu är jag rätt nöjd. Jag har anpassat mitt fönsters storlek så att det passar precis till funktionens, till alla mätdata och funktionen och allting. Och när jag är nöjd, då kan jag trycka, inte Ctrl C, men Ctrl Shift C. Håll ner både Ctrl och Shift och tryck på C. Då kopieras just ritområdet. Jag kan nu gå in i ett nytt diagram i Word. Och skriva labbrapport. Skriva lite saker och sen trycka Ctrl V för att klistra in diagrammet. Och det går att ändra storlek på som vanligt. Det var allt. Då får ni se till att skriva ihop en snygg labbrapport efter ni har mätt era mätvärden.